Sitter vi på vägen till Nybron här och funderar på vad dagarna kan innebära för oss här. Och med oss har vi då den kanske inte de bättre säger jag, de inte bästa havsöringsfiskarna, men den bästa. Vad gör vi nu för att när vi kommer ner och så? Släcka plats, markera bilen, stänga av. Jag tänkte mer hur vi ska lägga upp fisket, alltså inte hur vi ska parkera bilen. Alltså han är lite, ja. Vi börjar längst upp och längst ner. Så möts vi på mitten och så... En djupa öring som vi fick hjälpa till. Jag vinner nog väl lite grann för att jag har en möjlighet att kasta lite bättre. Det är högre vatten. Nya kast, nya möjligheter. Fan vad gött! Yes! Va? Jag vågar inte ta, för jag har så jävla lång tass. Jag kan inte leva in med det här. Nej, jag är med dig. Nej, jag kan leva in med det här. Vad stor är det? Du bara, får du backa sen då? Den största... Bra. Ja, det är kanske till och med större. Ja, inte fan. Svårt att avgöra. Ja.
Ändå vad sa han? Ulfdag? Ja, Ulfdag utan röd. Precis som sa nu. Men då tror jag, men, ja ja, men då tror jag. Då kan vi kanske gå på de här då. Ja, stå här och kasta lite mycket. Jag skiter i det här.